För morsan var och handla, ska feta en bra dag. Glider sedan vidare ner till soffan min vän. Smäller i med chips och klunkar lite sen. Sätter på en film för att se hur man skapar fett. Sätter på min grill, langan på min stek och käkar spett. De flesta ser mig skum och andra ser mig fet. Jag är en helt normal kille på 100 kilo runt mitt ben. Skickar lite krydda, ska stärka min mat. Glider ner till toan för att skita ett bra tag. Fram med en tidning, det är kocken nummer ett. Jag ska läsa mitt chip och sedan laga någonting fett. Någonting fett som magen kommer gilla. Någonting fett som morsan kommer grilla. Glider till min bastu och knäpper en bär. Så jag steker i 100 grader banta mitt fett. Har du någon kommentar? Igen.